Jag vill bara slå ett slag för hur snyggt de har gjort det här mixematch. Det är den här Manke som har gjort det. Jag fick en url av honom. Jag vet knappt hur man hittade den. Men den heter Random 528. Och då är det alltså sånt som jag har laddat upp till en SPL-katalog mix and match. Och inte är matchat. Så vi har då att jag har laddat in, vilket jag gjort lite felaktigt. Jag skriver S8, vilket jag skulle inte ha gjort. Jag skulle ha tagit det här namnet, Sextus 8, inser jag. För då hade det gått lättare. Så det här är posten och då ska vi matcha den mot Wikidata. Och då så har han i det här gränssnittet då, så tar han upp den här profilen. Han gör då en sökning här nere. Och den blir inte så bra, och det tror jag är på grund av att jag gjorde fel. Men det står S8. Och sen så söker han också i andra kataloger som är uppladdade tidigare. Så det finns en OLID-katalog, en DCI, en kansliobibliografiska. Och vad sa vi om Otto? Han hette Sextus Otto. Det är ganska, så det borde vara den gruppen, 1835-1800, svensk botanist. Botanist, ja. Så det är den gubben. Och det här är alltså finnarnas motsvarighet till SPL. Så klickar jag på den så kommer vi väl till finska. Här får vi väl nästan fuska. Och så tittar vi på honom. De här tar ju betalt om man ska se mer, va. Men vi kan ju se att det här känns ju med stor sannolikhet att det är. Vad står det om? Helsinki. Han dör i Helsingfors till mig, ja. Ja, så då känns det som det är samma gubbe. Och det som är snygga i kråksången här, och som jag tänkte visa, det är att ju mer kataloger som laddas upp, det här är ju Nationalencyklopedin, så de har inte matchat Otto. Själv är botanist, läkare i botanik. Så den gubben kan vi då koppla till den som är korrekt. Och den som är korrekt tror vi är ju den där. Så det är botanist. Och tittar vi på artikeln här. Här kan vi se då att det finns kopplingar till Open Library, finska, Libris-nummer och så vidare. Och så vidare. Och VIAF-nummer. Och tittar vi på profilen. Vi tar upp. Det här är hans unika ID. Tittar vi på profilen så ser vi den här personen. Och då skulle man kunna lägga in den här. Nu gillar jag inte vissa den. Andra gillar den och jag tycker den är helt fantastisk. Och man kan också lägga in den här. Jag har ju satt upp så att det visas automatiskt. För det är det här som är identifikationen, tycker jag. Och här har vi ju inga referenser alls, tror jag nu då. Det är en källlös beskrivning, vilket är inte alls bra. Men vad jag hoppar tillbaka till det här då. Då har vi att den här gubben har vi då är samma som. Så tittar vi här. Artnet. Det är ytterligare en sån här källa. ...1880-95. Nu är vi nog ute och cyklar, va? Ja. Så den stämmer inte. Självlärd botanist. Den är inte matchad. Så sätter vi Q-nummer på den. Och här har vi, de två borde ju vara samma. Vi kan ju nästan göra så att vi trycker upp de två. Och så lägger vi dem på ett annat ställe. Och den här är satt till vårt nummer här. DSI är satt till vårt nummer. Vad det nu är. OLID är satt till vårt nummer. Vad det nu är. Kanske vi har tittat på. Open Library, ja. Så då finns verk av honom. Och sen så är det. Det här är inte samma gubbe. Utan det är väl samma gubbe som. Nej, det är inte alls det. Ja. Och då gör det så att. Då sätter jag den här gubbens Q-numret. För det är född 35. Om vi tittar på den gubben. Oops.
Sektus Lindberg, 35. Så det är ju samma gubbe. Så då sätter man den, puff. Och skulle inte den här gubben finnas, för jag har ju min idé är att alla SPL-personer ska finnas som ett Wikidata-objekt. Sen får de lärde tvista om det ska finnas som en Wikipedia-artikel eller inte. Det jag sett nu, det är ju att man börjar prata om stubbar. Och article placeholder. Så det betyder att man kan lägga in någonting i artikeln som går att generera då en mindre bra artikel ifrån Wikidata. Och då blir den ju i alla fall synbar i Wikidata. Eller Wikipedia. Tror inte vi har börjat med det på svenska än. Nackdelen ser mindre bra ut. Fördelen, det finns någonting. Och i det här fallet då, när vi kopplar mot SPL, så kan det ju vi se. Wikipedia kommer ju väldigt högt i träfflistorna. Så det är ett sätt att hjälpa andra människor att komma rätt. Till SPL och så vidare. Mm. Men nu sätter jag den. Och sen så får jag då en ny gubbe här som... och då är det felet igen som jag har gjort. Att den heter Axel R. Olsson. 1888-1976. Målare säger de där, och jag har kommunalpolitiker, det är ju inte långt nära ens. Och det här är väl en sån här gubbe som man kan tveka. Hade jag dock skrivit så, så kanske det hade gått bättre. Då har vi Axel R. Målare. Nej, det har vi kommunalpolitiker. Så då hade det nog blivit mycket bättre träff. Axel 18. Där. Nej, den är inte skriven den artikeln. Det är bara någon som har identifierat den. Ja. Så då får man skapa en ny post av den då. Och då gör vi så. Och då skapas den upp. Och sen får man redigera och göra det snyggt här då. Man lägger till att det är kön. Man... Och det ska vara den. Jag vet inte varför. Och sen så tar vi födelseort. Sen har vi... ja, födelseort sa jag med Sverige. Och sen så har vi sysselsättning. Och här är det ett problem som vi inte har tagit tag i än riktigt. Att vilka yrken ska finnas och vilka ska inte finnas? Och vad ska de finnas? Ska de finnas som sysselsättning eller ska man vara politiker? Kanske någon har förstått, men inte jag. Och sen har vi den. Och så har vi dödsdatum. Det är nästan enklare att titta här. Det här skulle jag kunna göra med en bot också. Och så har vi jävling eller träffsamling. Så. Då brukar vi kunna titta mer här då. Mm. Och där, nu litar jag då 100% av SPL väljer personer som är intressanta. Jag kommer faktiskt från Gävle, men jag har inte tillräcklig kunskap att veta vem han var. Så ser det ut. Men det är enormt trevligt. Så nu har jag alltså gjort en ny gubbe där, och så får jag upp nästa. Och han finns kanske här, ja. Tysk skulptör. Nej, det är inte han. Så får vi titta på den. Ja, det är ett väldigt pysslande då. Men det är, här har vi brorson. Och det kan ju vara... det är som ett jättetragiskt med SPL. Det är ju att den är så dåligt.
Här har vi alltså 1646, den här personen. Han var bror till, och då kan man se här, nu får jag upp den här bara default, att vi har inte lagt in bröder här då. Så då gör vi det. Så bygger upp den här strukturen nere i Wikidata. Då blir det ju mycket lättare att koppla allting. Va? Så nu går vi över till honom och så gör vi kopplingen tillbaka till den andra. Bror. Och det blir syskon då. Så nu är vi på inte honom, utan vi är på inte honom heller. Där, vi är på den gubben tror jag. Va? 1651. Andrew. Så det är tre stycken här, bara för att göra det livet lättare. Och här har vi faktiskt en koppling redan. Så det var ju fantastiskt. Och då kan vi titta, vad får vi mer för data? Bruksidgare har vi på honom. Och det där är inte... Och nu ska vi se, vem är vi på nu då? Nu är vi på Andy. Och så här mycket har någon skrivit om den. Men de har hämtat det härifrån. Och då är den... Tycker väl jag skulle kunna vara lite snyggare då. Att vi har, det är 34 band, så året är ganska bra att ha med. Och det vi försöker få med nu, det är ju... också författare. Där finns det då ett enormt problem att... identifiera. Men den här personen tror jag inte är så omöjlig. Han gifte sig med någon Krom då. Jag tror han satt med till och med i redigering. Där har vi honom. Axel Krom. Så det där är nog en fel. Vad de gör, de skannar ju alltså de här grejerna. Från pappersboken istället för att de tar tryckoriginalet som är, det har jag fått förklarat för mig, så det är liksom väldigt fel. Men om vi tittar på Krom, och här finns det en liknande sida på svenska, det finns det inte. Och här skulle jag ju då vilja ha, nej men här kan alltså han åka Krom och. Svensk historiker. Ja, då var jag ute och cykla. Så det här känns ju då vara rätt person. Och vad jag gör då? Då går jag alltså bort och sätter författare, den personen. Och så tar jag det som står här. Och här skulle jag vilja då få in mer osäkerhet. Att det här känns rätt, men kanske inte 100 för den som läser. För det som är intressant nu tycker jag, det är att kommer man till Åke Kromov här, så står det bara Viaf här. Och det bara står det där. Och då kan man ju börja fylla på det här. Så då säger vi att han är född. Och det felet varför det bara står det är att det finns ingen nationalitet på honom. Skriver vi nationalitet, Sverige. Då kommer det visas mer i den här rutan här uppe. För då kommer hela datum ut. Men vi vet fortfarande inte Stockholm. Så då lägger vi till Stockholm. Och vi vet att han ska dö i Stockholm, va? Stockholm. Eller vi litar på artikeln här. Sen skulle man ju vilja då ha... ha en källa för det här. Och nu har vi Viaf där. Och vi har Vitterhetsakademin. Och vi har Encyklopedia Online. Och det vi skulle kunna göra då är att vi kör ett litet makro här som springer iväg bort till Viaf. Och då hittar de Åke Krom. Viaf är ju då det auktoritetsregistret. Och då hittar vi en 1914-1986. Och det känns ju som det stämmer. Då får vi Libris-numret och allting. Och då blir det ju mycket, mycket mer intressant. För min tanke är att man kommer till Wikipedia-posten, man ser att... den här personen har en artikel skriven i SPL av en viss författare. Så går man över och tittar man då på SPL. Så
är det ganska intetsägande. Du måste, ja, nu var det fel artikel här, men kanske här borta. Ja. Så måste man ju förstå vem det här hela är. Och då skulle man ju vilja ha VIAF-nummer på den personen. Och då har vi Åke här nu, och nu har vi lagt på dem. Och det jag tycker då är att vi borde lägga in så att den här och den där alltid syns. Och när jag gör det så är det några som inte tycker det är bra. Och säkert några som tycker det är bra. Men de som inte tycker det är bra hörs lite bättre. Ingen har väl klagat på den här auktoritets... Så den plockar upp all auktoritetsdata. Och det här är det för att hämta. Så då får vi alltså en artikel med det här informationen om han som har skrivit. Nu har jag lite extra grejer på slaget. Så jag ser här även Wikidata-numret och jag ser även det här Wikidata-labeln. Så man kan ha olika labelar för att identifiera personer på olika språk. Så det går liksom att ha 200 språk. Han jobbar ju även på Riksarkivet. Man kan ju lägga in var han var anställd, stod det ju som. Svensk historikers riksarkivarie. Ja, så han är anställd på Riksarkivet. Och då kan vi ju då göra... Där har vi honom, va? Så då kan vi ha arbetsgivare. Så det är Riksarkivet. Och går vi bort till kära Riksarkivet. Det gör vi inte. Vi tittar på Chromo här. Han tog filkand. Och var därefter. Det här blir ju ett vagt argument. Men det är, där ska man ju då in med. Så då kan vi säga att han börjar på Riksarkivet 39. Och går vi då och tittar på den här personen nu, så tror jag att om vi tar bort cachen. Så ser vi att han har arbetsgivare, Riksarkivet. Och så det här bygger man ju upp det hela, va? Och sen skulle man börja kunna koppla böcker som han har skrivit och så vidare, va? Det är då det blir intressant. Och här får vi ju nu då Esselibris på honom. Och vi har även företrädare, efterträdare som att vara riksarkivarie. Och då skulle vi kunna ha göra det att vi går in och tittar på honom. Nu har vi tappat bort honom. Där har vi honom. Så går jag ner till det som heter Wikidata-objektet. Då har han... Nej, vad är man då? Man är... Och sen tyvärr, nu börjar jag bli lite svag här. Vi går till Olof Palme. Fast han är, där har vi lagt in det här med, eller jag har gjort det förut länge tror jag. Att han är ju statsminister, är det ämbete då? Det borde det vara, va? Ämbete utbildningsminister. Åke Kronan, då blir det ämbete. Riksarkivarie. Och då så betyder det att Åke Kronholm är från 65 till 79. Så då säger vi start 1965. Slut. Vad sa vi? 79. Så. Och då, om vi tittar på Palme då, ersätter, ersatts av, ersätter, då tittar vi på Åke Kron och hans företrädare, alltså denna person, Ingvar Andersson. Och då går vi ner och tittar på Wikidata-objektet på Ingvar Andersson och det är det. Så då säger vi att han ersätter oss. Sen så är det ersätts av. Trodde jag. Ersatt av.
måste vi bort till honom. Vad är han nu då, vår vän? Här. Och då ska vi titta på här. Och då är det Sven Lundqvist. Sven Lundqvist, nu har jag det här tillägget här. Annars måste man hoppa ner på Wikidata. Att han är då DQ-numret. Nu gäller det att hitta vår vän. Här är han och han ersätts då av Sven Lundqvist. Så. Och då får man göra det hela vägen. Så då har vi beskrivit det nere i Wikidata. Vi har gett VF-nummer. Vi har gjort en koppling till boken. Vem som har skrivit det här. Vi har gett läsaren mer information. Vilka VF-nummer det är. Om man vill läsa mer. Det går att göra mycket mer. Och jag funderar på mycket mer även nere i Wikidata. Men tittar vi här så kan man se sidor som länkar hit. Och då så kommer det upp sidor. Och det var väl Sven Lundqvist, va? Och där kan man också säga att jag har gjort en lista. För det vi har nu som är nästa utmaning. Vi var förbi Marieberg igår och fotograferade alla register på alla 34 banden. Men det är alltså att identifiera. Här är 1000 av de här, eller 2000 av författarnamnen som finns. Och du vill, det här är ju säkert samma. Det här, ja, vilka är det? Åsa Karlsson vet vi ju vem det är. Hon kan man ju till och med hälsa på. Men här va. Men det, vissa namn blir ju fel. Här är ju felskannat, va. Jag har förstått att man inte använder tryckunderlaget när man skannar. Så det blir ett problem, va. Gauflin känns väldigt unikt namn. Och tittar vi på yrket här. Skånsk historiker och museichef. Ja, det låter ju. Och här har vi en VIAF. Eller har vi det? Här har vi faktamall och här har vi även auktoritetsdata. Så då går den och hämtar auktoritetsdatat nerifrån Wikipedia. Och här har vi även på honom till kulturnav. Så vi kan hoppa iväg och se vad finns det för på museerna. Ingenting. Konstnärslista, Nationalmuseet. Jo, men där kan man hoppa vidare på något sätt då. Så kan vi se vad han finns på Nationalmuseet. Ja. Nej, men det här öppnar ju fantastiska möjligheter. Och 6000 personer är nu gjorda. Så det är ju mer än spännande. Eller kopplade då. Och det jag gör när jag kopplar, det var ju det jag visade bort det här. Att man matchar det hela och sen ser man även andra ställen där det har kopplats emot. Inte på den här personen då. Så det kan ju bli hur spännande som helst. Jag tror att jag gjorde en sida här. Jag vet att jag gjorde en sida. Den här sidan, ja. Om vi tar och uppdaterar den. Så där man kan se statusen på det jag kopplat. Alltså den sidan. Då går den ut och söker här online. Jag uppdaterar den här nyss då. Och vi passerade då 6000 personer. Så det, man borde ju göra någonting av det här. Exempel vad som har gjorts är ju att MoMA, de tar ju ett aktivt ansvar, eller vad ska man säga, och kopplar sig emot. Så här är på min blogg då, så finns det här entryt då. Så här är en artist som man säger att här finns vi på Wikidata, här finns det på Wikipedia. Sen måste ju då man förklara för användaren tydligheten att ligger det i spel så finns det en viss kvalitetsprocess, ligger det inte i spel så finns det en annan. Men här är den listan som jag har nu då. Nu verkar det ta tid att köra den. Där kom den. Och då har vi alltså 6027 personer. Av dem har VIAF 3780. SE Libre finns det 1700 personer. Och där känns det som det finns en uppgift att det här borde kanske vara lika. Att alla personer i SPL borde ha ett SE Libre-nummer och alla författare också. Och sen finns det i olika andra världar då. National Library och så vidare. Och tittar vi då på detta som ett bubbelschema så ser vi de 627 här vi ser och så kan man se i minskande skala. Så det där är då Bibsys.
går vi ner längre så finns det då lite olika kul grejer som jag har gjort då. Mer eller mindre nördiga tidslinjer. Det finns ett verktyg som heter Histropedia där man kan få upp tidslinjer. Och så klickar man på en sån här, då har jag sagt, visa mig alla personer i SBL som har ett konto på Spotify. Och då så, de som har Spotify-konto visas upp. Strindberg, vet inte fasiken varför han har en artist-ID alltså. Det är det man frågar. Och sen så kommer de längre fram, de som rankas höger, och rankningen gör hur många artiklar det finns i olika språkversioner. Så klickar jag då på Hilding Rosenberg här. Så har jag då valt att hoppa iväg till Spotify. Och lyssna på honom då. Så det är ju lite coolt. Skulle jag då ändra fråga? Här kan man då också se om jag har gjort det. Och jag har filtrering också. Icke-värde, det är mer för att jag ska buggfixa. Men det går att ha andra. De här personerna har inga länder. Så det är, Wikidata är ju Wikidata va. Går vi bort och tittar på sökfrågan. Så står det här alltså. Det här är ett select, säg vilka fält jag ska visa. Och så söker vi ut alla. Jag skapade ju då ett P3217. Så alla som har 3217 visas om. Men de måste också ha 1902 som är Spotify. Och sen bygger jag ihop urlen hit som säger att det är Spotify. Skulle jag då vara lite händig. Så är det här. Urlen till. Kära SPL. Då gör vi så att vi konkattar den med det som vi har här. Och så säger vi att vi kallar den SBL. Och istället för då att säga att det ska vara Spotify i urlen så säger vi att det ska vara SBL. Och så säger vi skapa tidslinje. Och så gick inte det. Det var ju tragikomiskt. Men jag tror att det är för att det är för mycket text på de här. Så vi tar bort. Sen hade väl jag gjort fel här nere. Om det är en grop så ska det inte vara Spotify då. Utan då ska det vara SPL. Och så ska det inte vara Spotify som visas. Utan det ska vara SPL. Då kör vi. Så då får jag upp alla som har Spotify-konto och SPL. Men klickar jag på den här så kommer jag till Agrell i menyn. Eller i SPL. Vilket är snyggt. Sen vet vi då att han har unikt ID 5601. Det är det som är vår persistenta identifierare. Och då kan jag göra, trodde jag, att jag kan fråga ett verktyg här som ger mig den gubbe i Wikidata som har 5601 på 3201. Så då hoppar jag ifrån den profilen tillbaka till Wikidata. Så det är sånt som skulle kunna ligga i SPL. Att man börjar aktivt koppla och jobba mellan varandra. Och här kan man då se att den här personen är relativt. De här blåa är lite specialfix jag har. Man kan se vad han är född, kompositioner, kompositör och lite beskrivning av källan. Och här står då SPL, men han finns ju även i Library of Congress. Han finns i VIAF. Och där finns han ju i ytterligare versioner, alltså i Sverige. Och har vi ett SE Libris-nummer. Sen finns det då ett tillägg som jag kanske visade tidigare i videon som jag kör. Som är gjort. Och då kan man gå bort och säga. Nu söker de där borta och så säger han. Hej, det vi har kopplat i VIAF så har vi det här numret. Gå och hämta allt som vi är intresserade av. 56 där.
Så då går man bort till Via och säger, jag vill kopiera allt som finns i Via till det här Wikidata-objektet. Och går vi ner och tittar nu, och det där var sista, det här är väl någon så här, ja, nu har jag för mycket tabbar. Men går man ner här och tittar nu och så gör jag refresh, så kom det till en av NKC. Det kom tre stycken. Så då kan vi titta. Hur det ser ut. Då går vi bort då till profilen. Och jag har ju, nu måste jag där va. För då finns ju, tanken är ju att Wikidata ska ligga för alla olika språkversioner va. Och i svenska profilen då har vi då lite grejer. Så här har någon gjort en egen mall, så den går inte att hämta från Wikidata. Vilket jag tycker är synd, men andra tycker inte. Här har vi det här auktorisationsgrejen. Och ibland kan det vara så att det ligger cachat, den gamla. Nu rensar vi cachat, så nu går jag ner och hämtar på nytt. Ja, då var det fler som kom upp. Och så kan vi titta, är det här, har jag den här bara för att det är jag som kör, eller finns den för alla? Och den finns för alla. Så då har vi alltså fått det här att hoppa runt. Det som är tragiskt här, det är att den finns. Johanna Grell. Och här har vi även Carl Valentin, en annan författare, tror vi. Det här är ju där jag tycker Wikidata är, Wikipedia är dåligt nu. Att vi gissar. Och därför har vi varit och fotograferat de här. Och det här är ju någon kunskap som måste byggas upp. Och där skulle jag vilja ha en dialog med Peter eller någon kunnig. Hur gör man för att dokumentera osäkerhet? Wikidata har massa grejer att man kan säga att den här är attributed to. Att till exempel Libre säger att troligen är det den här personen. Då skulle vi kunna säga det och markera, istället för att säga att det är den här författaren, så säger vi att det är attributed to. Man skulle också kunna säga att det är något vi ifrågasätter. Att det är tvetydigt att, och så vidare. Och så vidare. Men här har vi samma grej då. Att om det är den här killen som har gjort det, väldigt lite via för rekord. Så då går vi ner till Wikidata. Och så tar vi och ser om han är bra dokumenterad. Det är han ju. Han har inte fått en koppling. Valentin, då har vi inte kommit till den i ESPL än. Och går vi och tittar på här, så har vi 1853 till 1918. 1 april, japp. Och så tar vi och hämtar upp honom. Och vad den gjorde nu, då gick den bort och hämtade de här. Och så tittar vi, så där såg det ut innan. 2, det här verkar ju fel. Och då har vi fått SC Libris också. Så SC Libris är Carl Valentin här då. Och går vi upp då till... Så jag ser att det finns ett mervärde för läsaren. Att kunna hitta författaren och kunna få ut vilka andra böcker han har skrivit genom att gå via SC Libris-världen. Så det... Det jag skulle vilja se, det är ju att man positionerar in. Wikipedia finns där och Wikidata finns där. Fantastiska servicer. Men det är gjort av lekmän som jag. Libris står för en kvalitet och så vidare. VIAF också. Så då borde det här sys ihop, tycker jag. Och att man borde på något sätt. Det jag gör nu, det är ju att lyfter in SPL i ett annat kontext, så det får en högre synbarhet va. Så den här gubben nu, han har ju då ingen, han har ju ingen artikel, men om vi går till Agrell där va, där hade vi en artikel, så då får man ju en ny väg att hoppa vidare. Sen gäller det då också att marknadsföra SPL. Folk, i alla fall på Wikipedia, förstår inte vilken fantastisk källa det är. Och det som skulle kunna gå att göras är ju att, nu var inte det här så bra tror jag, men många gånger är de här förkortningarna som finns här inte lätt att läsa. Och där skulle vi kunna gå och extrahera ut det. För om man tittar på sökningen här, så finns det ju faktiskt att man kan söka i den här delen, den är ju intelligent uppdelad va. Så vi har biografi, så vi skulle kunna ha att hittar vi QUO eller någonting så är det något
någon typ av medalj de har fått. Så det går ju att lägga till struktur på ett intelligent sätt. Men det är ett stort jobb. Första jobbet nu är ju det här att koppla ihop alla. Och sen blir det ju ett mervärde. Så en annan sån här helt galen grej, det är ju nu att jag försöker förstå det här med semantisk data. Det är att jag kopplar till, här ska vi se, missing plot, här har vi grav, den kanske inte är så bra, att jag har kopplat till några begravningsplatsen, massa gravar, och då försöker vi få ordning på det hela genom att göra det på ett konsistent sätt. Så vi säger att vi har den här personen ligger då i den graven med de koordinaterna och det startnummer, och så har vi källorna här. Genom att vi har den noggrannheten då, så går det nu att göra tidslinjer på alla som ligger där. Alla som ligger där och har SPL-artikel. Och vi skulle också kunna göra, ska vi se om vi kan hitta det. Här har vi, jo, här har jag gjort ännu mer konstig grej. Det är, här har jag sökt på alla som finns i, vi kan titta på den. Alla som har, vilket rigg behöver man inte ha med, men alla som har ett, finns i NE, som finns på norra begravningsplatsen visas upp. Och sen om de har SPL-ID så hämtar jag det. Och så får man en så då får vi upp en karta, alltså alla som finns kopplade från Nationalencyklopedin till det här. Och sen har jag då, tror jag, lagt till här ute att man kan filtrera på yrken. Då ser vi alla dirigenter som ligger begravda. Så här har vi Kurt Attenberg, och han har då sin artikel i där, och han, nu har inte jag, min gick ut här, min abonnemang va. Så då ser jag inte den. Men vi har artikeln här då. Och sen Bo, så finns väl han även då på Spotify kan vi tänka oss. Så går jag ner till det som heter Wikidata. Så där har vi artistitet då. Och även Find the Grave, det är en lite sån här vanliga människor springer ut och fotar. Så här har de fotat stenen. Och där finns också koordinaten. Men den har ju vi också i vårt va, så där kan man hoppa till Google Map. Så kan man säga att jag vill resa dit. Ja, men det finns mycket möjligheter. Det vore kul att om SPL och Riksarkivet funderar på hur vill man finnas i det här nya informationslandskapet. Idag finns det ju alltså, jag vet inte vilken målgrupp som, man kan gå dit och söka, men man har inga länkar. Och länkarna är ju också väldigt begränsade när det gäller relationer. Den här, den föregåendes brorson, hoppar man iväg då. Och då kommer man till den personen. Men hur, han säger ingenting åt andra hållet liksom. Det, nu tror inte jag att vi håller reda på brorsönen. Men nu hoppar jag iväg till Albert M. Attenberg och se om han finns då. Och det finns han då. Och vad har han för relationer? Det här är ju då att titta på ett lite vackrare sätt in i Wikidata. Så han har inga relationer. Så det är en brist hos oss. Men vi har SPL och vi har Nationalens upplevelse och vi har VIAP. Men det är svårt att navigera i SPL idag. Så att jag tror att det finns ett mycket stort mervärde. Att sådana saker skulle man ju kunna ha en koppling till Wikipedia, så kan man börja leta där va. Men man måste också positionera SPL, och det är det väl gjort hos de som är forskare och så vidare. Att det här är kvalitetsinformation. Ska ni lita på någonting så är det SPL, Wikipedia, ja,
då får ni tänka till vad den står för och så vidare. Ja, det var mina tankar. Så. Men nu kanske jag är borta ett tag här framöver, men det vore kul att ta en diskussion. För det borde, jag skulle gärna vilja se att all data i Wikidata är matchat emot SPL. Och att vi har jobb som går i bakgrunden som säger att hej, nu är det en diff mellan SPL och Wikidata. Så får någon agera på det. Och det som finns i Wikidata ser jag då helst att lyfts upp till artikeln i Wikipedia. Och det är inget konstigt att göra det. Det är... det finns templates till det. Men sen är ju Wikipedia, det är en lite spretig organisation där man har konsensus för att hitta saker och ting. Så det som kommer här uppe nu, det är ju från Wikidata. Så det här är ju väldigt lite. Men det här visas bara för att jag har då ställt in min profil, tror jag. Någonstans. Inställningar. Så har jag sagt att jag vill alltid se den här. Så det är ju nackdelen att den vanliga användaren, jag tror det är finesse, kan det heta så konstigt, visar ett tag från backup. Ja, nej, det där är en sökning. Ja. Ja, det finns någon faktamall här. För där har jag klickat i, så då får jag upp den. Om inte finns någon infobox. Och det är väl lika med auktoritet, där har vi att visa den för alla som har katalogreferenser. Så jag får alltid upp den även om det inte finns i artikeln. Katalogreferenserna är inga problem. Många tycker det här med Wikidata är så svårt att förstå och så vidare. Så där blir det väldigt många diskussioner. Ja, det är många frågor, många möjligheter. Men dock väldigt, väldigt spännande. Det var dagens filosoferande.